Och det här är alltså fråga nummer 13 av 15. Det gäller 350 000 kronor och frågan lyder: vad heter den enögde cyklopen som Odysseus möter under sina irrfärder? Kerberos, Polyphemos, Proteus eller Telemachos? Oj. Alltså här, Kerberos är ju hunden, den 300. Ja. Är ni intresserade av såna här saker överhuvudtaget? Ringer det några klockor? Nej, någonting men det här är väl vad man läste i nian kanske. Gymnasiet kanske? Ja. Proteus skulle ha med någonting som skyddar någonting att göra. Det vet jag inte om han gör cyklopen, va? Skyddar någonting? Nej. Polyphemos. Poly är ju många. Många, ja. Borde ju inte ha med en cyklop att göra i alla fall, tänker jag. Och då... Och Telemachos var det som kanske ringde mest hos mig i alla fall från början. Tele, om jag gissar, kanske liksom betyder avstånd. Teletubbies, de har ett öga. Ja, har de? Ja, tror jag de har. Det var länge sedan du tittade på Teletubbies, men... det var det. Och det var länge sedan jag såg Jonas så här tyst. Ja, faktiskt. Ganska skönt. Det känner vi alla. Det vet man. Man kan slänga ut en Odysseus-fråga i sällskapslivet. Det är som att stänga av liksom. Det är min avstängningsknapp. Med de referenserna så skulle jag säga till Telemachos. Enögda cyklopen. Ja. Herregud alltså. Ni står på 225 000. Ja, vi kan ju sluta, men jag tycker vi siktar mot... Vi kör på. Vi kör på det då, Telemachos. Vi säger det, Telemachos. Och inte stanna. Vi stannar inte. Har ni tänkt klart? Varför säger du så där många gånger? Det ingår i programmet, Jonas. Herregud. Men det Telemachos. Vi är säkra på att gå vidare. Vi chansar lite. Och vi hoppas verkligen att det är rätt. Telemachos är Odysseus son. Och inte den enögde cyklopen som han möter under sina irrfärder, utan rätt svar är faktiskt Polyphemos. Okej. Nej då. Jag tyckte ett resonemang kring Polly och många lät bra, men i det här fallet så var det faktiskt fel. Så att Polyphemos hade tagit er upp till 350 000 kronor, men nu blev det 100 000 kronor istället. Ja. Tack så jättemycket för att ni var med och vi säger grattis till 100 000 kronor till Sveriges Statsmissioner!